Välkommen till Alex Biltankar där jag pratar om det som händer inom bilindustrin just nu. Och vill du inte missa någonting, ta gärna vårt gratis nyhetsbrev varje dag. Och vill du ha djupare läsning har vi en papperstidning, kommer var 14 dag. Man kan läsa den digitalt också, 49 kronor i månaden. Och just nu har vi faktiskt kommit med den är jag stolt över. Formel 1-magasinet. Jag ser fram emot Formel 1-säsongen i år. The times they are a Chinese. Den kinesiska invasionen kan ge oss 9 nya bilmärken under året. Att det blev en stor nyhet när Volvos chef Håkan Samuelsson sa att nya bensin- och dieselbilar bör förbjudas är den verkliga nyheten. Det är som att bli förvånad om någon säger att olja och kol är dåligt för klimatet, att corona är farligt, att 2025 ska Volvo enbart sälja bilar med laddsladd. Klart som tusan att han, Volvo-chefen, tycker att bilar utan elektrifiering ska förbjudas då. Men det intressanta är att Håkan anser att skatterabatter för elbilar ska bort. Bättre att förbjuda alternativen. Då går omställningen ännu snabbare och elbilar kommer enligt Håkan att kosta som dagens fossilbilar 2025. Hur snabbt går då omställningen? Snabbare än vi förstår. Bland bilköpare, industri och inte minst hos lagstiftarna. De nya Euro 7 avgasreglerna lär bli så stränga och fördyra förbränningsmotorbilarna så mycket att det i princip betyder slutet för dem redan 2025. Har du hängt med på den? Men det kommer mer. I Norge har Hyundai slutat sälja bilar som inte har laddsladd. Vem blir först i Sverige med att skrota sina konventionella modeller? Redan nu säljer laddbara bilar bättre än diesel- eller bensinbilar i Sverige. I Japan kan nya fossilbilar förbjudas 2035. Samma sak i Kina. I England och Sverige gäller 2030 och i Norge sker det kanske så tidigt som 2025. I Sverige kommer enligt Stockholms handelskammare 50% av alla bilar vara eldrivna 2030. I dagsläget är det 3%. Tesla har 42 snabbladdningsstationer i Sverige och OK Q8 ska bygga 400 stycken i landet. Redan nästa år hoppas man ha 60. Den senaste Tesla Model S som kommer under året får en räckvidd på 840 km och ska göra 0-100 på 2,1 sekunder. Inte mycket räckviddsångest där, men väl ett gäng accelerationsrädda superbilar. I Frankrike får man inte bara skatterabatt om man köper en ny elbil utan också 1000 euro om man köper en begagnad. Gissa om politikerna vill ha omställning nu. I Norge saknar bara 10% av de nya bilarna laddsladd. Och nyligen var Audi e-tron nummer 1 i försäljningsstatistiken. Just nu byggs det 15 stora elbilsbatterifabriker i Europa och 2025 ska dessa producera batterier till över 6 miljoner elbilar. Och Europa ska till och med kunna exportera batterier. Försäljningen av laddbara bilar översteg 1 miljon i Europa under 2020, närmare en fördubbling under coronaåret. Bayerische Motorenwerke slutar bygga förbränningsmotorer i Tyskland. Nu är det bara elmotorer som gäller och i Skövde ska Volvo tillverka elmotorer. 40% av GM:s produktion ska vara elbilar om 5 år. Volkswagens plan är att ha byggt 1 miljon elbilar om 3 år och man ska investera 19 miljarder euro i elektrifieringen fram till 2024. Det ryktas fram och tillbaka om att Apple ska komma en elbil 2024 och så här kan vi hålla på hur länge som helst. Men det mest intressanta för dig och mig är vad som håller på att hända på den svenska bilmarknaden. Jag talar inte om att Volvo ska sälja varannan bil digitalt om 5 år, nej. Jag talar om den nya kinesiska invasionen. Den har redan börjat med Volvos kinesiska systerbolag Lynk & Co som börjat marknadsföra sina versioner av XC40. Polestar är för övrigt mer kinesiskt än svenskt, liksom Volvo, för att inte tala om gamla Saab Nevs som fortfarande håller på. Men det där är bara förspelet. Vi har redan provkört Dongfeng här i Sverige och familjebussen Maxus. På kö in i landet under detta år står bilar från Hongqi, Xpeng, BYD, MG, kanske också NIO och Aways. Vem vet om Byton kommer att kickstartas? I så fall får vi en kinesisk premiumtillverkare till.
Och Volvos ägare har nyligen sjösatt det nya sportiga elbilsmärket Zeekr som ska slå mot Tesla och kanske Polestar. Det är inte heller omöjligt att 2 nya amerikanska märken blandas in i leken, Lucid Air och den spännande trehjulingen Aptera. In kommer alltså ett gäng hungriga företag, inte sällan stöttade eller ägda av den kinesiska staten. Vissa kommer att slåss hårt med pris, andra med uppkopplade finesser, fantastiska förmiljöer och design. Vissa blir som sagt premium. Trist blir det inte, men däremot ett heltidsjobb att försöka förstå vad som händer och testa allt för att veta vad som är bra och dåligt. Jag säger bara, stackars gamla anrika och frånsprungna varumärken. Det blir en slakt av det gamla och in med det nya. Häng med!